DJ Excellent. Flippa den brorsan. Kompis, jag får marken att gunga i branschen. Vänster värre, det sakta men säkert som cancer. Många får chansen men försvinner lika snabbt. Det finns flera tusen som kan döda företagets last. Mitt kök och världar är här för att stanna. Hiphop i mitt liv.